on my life. Mana your baju? Ya. Hello, how's it? Dear, med oh, nice. What are you doing, Maya? The top is spear. Are you playing on your computer? Mommy, can you... Are you playing a game? Yes. What game is it? Are you catching the fish? No, I don't. Mama, we lost that. There were men and watch and ride on the horse. Mama. And watch and fall down. Du hade åtta ner. Och då ska man göra så här på mina stor. Ska vi se att man ska ta alla hästarna här och gå denna på hästarna. Så här. Du ser här. Här står det samma sak som här. Ett, gubbe som rider på sin häst. Och då tillar den i går den bort och går till dem. De hästarna ska gå på dem.